Donald Trump, och vi ska konstatera att det har gått en vecka sedan valet avgjordes. Marcus. God morgon, Marcus. God morgon, god morgon. Ja. Hur mår du? Jag mår bra, tack. Ja. Hur mår ni? Ja, men vi mår också bra. Vi har ju försökt sy ihop det under den här veckan också. Vi är nyfikna på vad du säger, vad som har hänt under den här veckan. Ja, det här var ju inte det valresultatet som Obama hade hoppats på. Och han just nu reser runt i Europa på sin sista stora Europaresa. Mm. Och här är han i Grekland nu och träffar Greklands premiärminister och talar med honom, tackar honom för insatserna under flyktingkrisen. Grekland tog ju en stor last där. Men också att NATO-länderna, Grekland är ett NATO-land, ska betala sin NATO-avgift. För det är ju det som bland annat Trump har sagt, att han är tveksam till att hjälpa Östeuropa om Ryssland skulle anfalla. De måste betala NATO-avgiften, har sagt. Så det tror jag vi kan vänta oss att de kommer göra nu. Mm. Och samtidigt så är det ju Michelle Obama håller ställningarna i Vita huset. Det är ju också de sista veckorna nu för henne som First Lady. Och här är det en prisutdelning till ungdomar, en kultur- och naturtävling. Och det är framförallt som har hänt och som fokus är på, ja, det är ju på Donald Trump förstås och vad han tänker ta sig för. För aldrig förr har vi haft en nyvald president där det varit så osäkert vad presidenten egentligen har för politik. Och här är han på CBS 60 Minutes och får frågor om detta. Det är egentligen det enda reella framträdet han har gjort sedan han blev vald. Och det var väldigt intressant. För under hela valkampanjen, ett av hans främsta vallöften var ju att krossa Obamacare. Obamacare, sjukvård till ytterligare 20 miljoner amerikaner, har varit en total katastrof, anser Donald Trump. Men så här lät det när han uttalade sig första gången efter valet om Obamacare. Let me ask you about Obamacare, which you say you're going to repeal and replace. When you replace it, are you going to make sure that people with preconditions are still covered? Yes, because it happens to be one of the strongest assets. You're going to keep that. Also, with the children living with their parents for an extended period, we're going to. You're going to keep very that. Much try and keep that. Very much trying to keep that. Precis, och de här två sakerna är ju de två stora grundpelarna i Obamacare som han tog upp. Att ungdomar ska kunna få vara på sina föräldrars försäkring till de blir 26 år. Mm. Och att personer som har befintliga sjukdomar inte ska få höjda kostnader. Hade du kunnat se det här komma? Nej. Alltså, jag har ju hela tiden sagt att Donald Trump kör ett spel. Att han ligger längre till vänster än vad han har sagt hela tiden. För tidigare har han varit för en hel del saker som han ser i kampanjen varit emot. Och nu svänger han tillbaka. Så nu är Obamacare plötsligt väldigt positivt. Och det är inga småpotatsar de här två sakerna att behålla. Det är ju halva Obamacare i stort sett. Men alltså, får han några reaktioner ifrån de som har röstat på honom i USA? Nej, det har inte hört så mycket. Nej. Och det är det som är det sjuka. Man har inte röstat på Donald Trump så mycket med anledning av politiken. Utan det har varit mer att man vill säga nej till Washington och etablissemanget. Men det är klart, en del har ju, han har ju sagt det här hur många gånger som helst, att han vill krossa Obamacare. Så en del har ju ställt sig frågan, men vad är det här för någonting? Mm. Och sen finns det mer saker han har sagt. Mm. Han har bland annat anklagat Bill Clinton för att vara en hemsk våldtäktsman som har vanärt USA, vanärt Vita huset. Och Hillary vill han ju kasta i fängelse. Men nu låter det plötsligt så här istället om Clintons. She couldn't have been nicer. She just said, congratulations Donald. Well done. And I said, I want to thank you very much. You were a great competitor. She's very strong and very smart. What about Bill Clinton? Did you talk he to did. Him? He did. He called the next day. What did and he say? And he couldn't have been more gracious. He said it was an amazing run. Said that. He was very, very, really very nice. You know, you said that you might call President Obama for advice. Would you think of calling President Clinton for advice? Well, he's a very talented guy, both of them. I mean, this is a very talented family. Certainly, I would certainly think about that. Sanningshalten i den här analysen av samtalen med Clinton, hur ser du på den från Trumps håll? Men jag tror att han säger sanningen nu. Han gillar Clintons. Det gjorde han ju förr i tiden. De var ju bjudna på hans bröllop. Han har ju sagt att han älskar Hillary Clinton tidigare. Så min bedömning är bara att under valkampanjen har han sagt en massa dumheter och trams. Att Hillary är dum i huvudet och Bill är jättehemsk. Och nu är Hillary stark och trevlig och Bill Clinton är en så bra person så han tar gärna hans råd, låter det som. Jag menar, men alltså, han gick ut redan i sitt första tal och var väldigt vad ska man säga, positiv till Hillary Clinton och hennes kampanjande. Och tror ni att om han skulle ta emot Bill Clintons råd, tror ni han ska kasta hans hustru i fängelse då? Det bör vara trams. Mm. Och nu så säger han, och där tror jag att många väljare har ju röstat på honom för att de tycker att han är tuff mot Clintons.
Det var ju bara bogus. Stämde inte alls. Men det funkade ju som strategi. Ja, egentligen fler frågor. Ta vidare först, Max. Jo, men med politiken har sagt en sak i alla fall, och det gäller om abortfrågan. During the campaign you said that you would appoint justices who were against abortion rights. Will you appoint, are you looking to appoint a justice who wants to overturn Roe v. Wade? So look, here's what's going to happen. I'm pro-life. The judges will be pro-life. Having to do with abortion, what it, if it ever were overturned, it would go back to the states. So but it would go back to the some states. Some women the states. Won't be able to get an abortion. No, it'll go back to the states. By state? No, some... Yeah. Well, they'll perhaps have to go to they'll have to go to another state. Ja, vad det här innebär att det ska gå till staterna, det är ju att man ska säga nej till aborträtt i USA. Och att då går det till delstaterna, och då kommer delstaten snabbt här totalt förbjuda abort. Han vill inte säga det riktigt rakt ut där. Han hade sitt lag, nu formerar han sitt lag. Hur precis. Ser det ut? Obama just nu, han kallar sig för a lame duck. Det är det man säger om en president när man har kvar sina sista månader. Nya presidenten utser redan. Mm. Ja, utrikesministern är den intressantaste posten av alla. Ska det bli en ryssvänlig utrikesminister som säger nej till NATO? Eller ska det bli någon av de vanliga republikanerna? Chris Christie, Rudy Giuliani kan vara en av favoriterna. Det är väldigt oklart, väldigt osäkert vilken typ av utrikesminister det blir. Och vad kommer Obama ägna sig åt då? Jag känner igen den här fängelsen. Alcatraz. Precis. Som avgående president ger man ju alltid en massa benådningar. Så han kommer nu förmodligen att säga att hundratals personer, många som är dömda för narkotikabrott, som har fått oproportionerligt långa fängelsestraff, anser Obama, kommer att frias helt. Det är något som alla presidenter gör. Och den stora grejen kommer ju att ske den 20 januari. Så här såg det ut för 8 år sedan, och så här såg det ut 1980. Så här klassiska bilder när de nya presidenterna installeras. Och de kommer också att få lämna sina Twitterkonton. POTUS, President of the United States of America, FLOTUS, First Lady, och vice president, det ska lämnas över till Trump och Mike Pence. Stort tack, Marcus. Tack. Lika spännande varje gång du är här. Vi återkommer när Trump sätter igång sitt Twitterkonto. Det brukar kunna hända saker där. Ja, då brukar det kunna hända lite grejer.